En dålig relation. En exmake. En affär. Ett bråk. En exmake. En dålig relation. Ett bråk. En affär. En dålig relation. En exmake. En affär. Ett bråk. Mitt förflutna är fullt av dåliga relationer. Jag skilde mig för 2 år sedan, men min exmake bor fortfarande i gästrummet. Hade han verkligen en affär med den där kvinnan? David hade ett bråk med sin fru igen för att hon kom hem sent. Ett bråk. En dålig relation. En exmake. En affär. Svartsjuk. Att bedra. Att skvallra. Svartsjuk. Att bedra. Att skvallra. Svartsjuk. Att bedra. Att skvallra. Hennes pojkvän är så svartsjuk på hennes före detta pojkvän.
När du låg med hennes man bedrog du henne. Förstår du inte det? Tjejerna på kontoret skvallrar gärna i fikarummet. En fiende. Spänning. Att göra slut. En fiende. Spänning. Att göra slut. En fiende. Spänning. Att göra slut. Nu är det krig. Han är inte längre min rival utan min fiende. Spänningen har byggts upp ytterligare mellan dem sedan det där problemet för ett par veckor sedan. Hans flickvän gjorde slut med honom. Att göra slut. Att skvallra. Spänning. Att bedra. Svartsjuk. En fiende. Ett styvbarn. En häst. En müsli. Mormor, farmor.
Köttfärs. Till när är ytterdörren öppen? Som barn hade jag en kanin. Kan jag få en sockerbit, tack? Expressbussen stannar framför huvudingången. Hon dricker gärna öl. Expressbussen stannar framför huvudingången. En förrädare. Att kränka. En klyfta. Att vara otrogen. En klyfta. Att kränka. En förrädare. Att vara otrogen. En förrädare. Att kränka. En klyfta. Att vara otrogen. Jag vet att du litade på honom, men han sågs med en fiende. Han är en förrädare. Tror du inte att du kränker honom när du säger till honom att han är dum? Klyftan mellan dem är allvarlig. Jag vet inte om de någonsin kan övervinna den. Han sa till mig att han aldrig skulle vara otrogen med en annan kvinna.
Att vara otrogen. Att kränka. En förrädare. En klyfta. Att gräla. En förolämpning. Elak. En förolämpning. Elak. Att gräla. Att gräla. En förolämpning. Elak. De grälar om vart de ska äta middag. Han skrek förolämpningar till henne, men hon rörde inte en min. Sara ville prata om att ta med sig sina övriga saker då hennes ex-pojkvän blev elak. Att sabotera. En skilsmässa. En skilsmässoadvokat. En skilsmässa. Att sabotera. En skilsmässoadvokat. Att sabotera. En skilsmässa. En skilsmässoadvokat. Jag tror att din mamma vill sabotera vår relation. De separerade för ett tag sedan. Skilsmässan var bara en formsak.
Efter det att vi fått räkningen från skilsmässoadvokaten beslöt vi att förbli tillsammans. Elak. En skilsmässa. En förolämpning. Att sabotera. En skilsmässoadvokat. Att gräla. En klyfta. Att vara otrogen. Födelse. Gravid. Graviditet. Verkar. Födelse. Gravid. Verkar. Graviditet. Födelse. Gravid. Graviditet. Verkar. På din födelsedag firas din födelse. Hon är gravid i sjätte månaden. Bebisen ska komma i början av oktober. Det var en normal 9 månaders graviditet. Bebisen föddes efter 4 timmars värkar. Graviditet. Födelse. Värkar. Gravid. Att födas. En bebis. Att gråta. Att gråta. En bebis. Att födas.
Att födas. En bebis. Att gråta. Jag föddes på julen. Bebisen föddes för 2 månader sedan. Hon är en lugn bebis. Hon gråter inte mycket. En blöja. En barnvagn. En nappflaska. En barnvagn. En nappflaska. En blöja. En blöja. En barnvagn. En nappflaska. Bebisen skriker. Kanske behöver hans blöja bytas. Barnvagnar med 3 hjul är populära. De är enkla att manövrera. Nu när bebisen är lite äldre, matar Jean den med nappflaska. Att födas. En bebis. En nappflaska. En blöja. Att gråta. En barnvagn. En nappflaska. Att skratta. Galen.
Att tro. Skyddskläder. En kollega. En sardin. Ett bi. Att lägga till rätta. Vill du gå och bada? Stövlar är modernt just nu. Morgon illamående. Nyfödd. Mammaledighet. Nyfödd. Morgon illamående. Mammaledighet. Morgon illamående. Nyfödd. Mammaledighet.
Carola led av morgonillamående de första veckorna av sin graviditet. Nyfödda sover vanligtvis inte hela natten. Mina tog 6 veckors mammaledighet efter att hon fått barnet. Morgonillamående. Nyfödd. Mammaledighet. En spjälsäng. En napp. Att amma. En napp. En spjälsäng. Att amma. En spjälsäng. En napp. Att amma. Bebisen sover i en spjälsäng bredvid vår. Vissa bebisar suger gärna på napp. Att amma sitt barn offentligt är accepterat i de flesta kulturer. Ett daghem. En leksak. Att namnge. En leksak. Att namnge. Ett daghem. Ett daghem.
En leksak. Att namnge. Hon kommer att gå ett par timmar per dag på daghem medan jag arbetar. Det är farligt när bebisar leker med väldigt små leksaker. De namngav sin bebis efter mormodern. Ett daghem. En leksak. Att amma. En napp. Att namnge. En spjälsäng. En napp. Positiv. Ett linne. Partnerskap. Att ta i hand. Trevlig. Med volang. Avlägsna släktingar. En mentor. Smekmånad. Ursäkta, kan du upprepa det du sa, är du snäll?